Jag kan göra Vi har ju så. hund nu. I handen har du tagit någon nu. Vilka är det du inte tycker om? För då kan jag ta den. Den är lite skör. Jag köper 2 sådana här ska på den. Jag skulle säga en sån skönton. Jaha, är han nu? Har du tagit någon? Nej, inte det. Sluta, mamma. Det var inte så många klar. Men det är inte vad nu har. Då tar jag den då. Jag ser inte. Det är det. Ja, men han filmar det.